Tjena tjena loppa, välkommen till en video här. Idag ska vi köra lite gissa alkoholhalten. Så är du under 18 år så klicka vidare eller stanna kvar om du är en konung. Vi har Kasper här, välkommen hit. Tjena, Rona season. Vi har Don Ernst. Don Ernst. Linus. Många names. Alex Olsson. Ni kan kalla mig Klamydia-kungen. Ja, det kan man också göra. Man bestämmer själv helt enkelt. Och vi har Samuel Vetvar. Välkomna allesammans. Idag, som jag sa precis, ska vi köra ett alkoholtest. Nej, det kan man inte riktigt säga att det är. Gissa alkoholprocenten. Jag såg I Just Want It Cool, tror jag, hade gjort det här på YouTube för något år sedan. Och jag tyckte det var väldigt intressant. Vi brukar köra våra drinkdueller. Dueller kanske man säger. Och det här är ändå lite alkoholrelaterat, vill jag ändå säga. Och folk gillar ju när vi trixar lite med alkoholen. Idag kanske inte vi blir så fulla, vad jag vet. Jag har ingen aning, beror på lite vad folk har köpt här. Men det vi då har gjort är att alla gått in på Systembolaget. En runda var, en och en, så man ser inte vad den andra har köpt. Och man fick köpa saker för 500 kronor och man får köpa tre olika flarror eller burkar eller vad det nu är. Sen ska vi alla dricka de här och vi vet ju inte vad det är. Och sen ska vi gissa alkoholprocenten i det vi dricker. Och den som kommer närmast, den vinner. Och vi har ju ett slutpris till en vinnande deltagare. Och det är att man får alla flarror som vi har köpt idag. Så det är ju bra. Jag vet inte, är det någonting man vill ha? Ja, det får vi ju se. Ja. Det beror på vad någon har köpt. Ja, men det är ju det. Jag kan ju säga här nu att om ni vill ha en till sån här episod, då bara trycka på like-knappen direkt så sätter vi igång med det här kalaset. Det ska bli jävligt intressant. Nu kör vi! All right. Så det jag har tagit fram är då alltså en Imperial Stout som heter Banana Cream Pie. Så jag tror att Kasper kommer gilla den här igen. Den ska ha mycket smak av banan, tobak, mörkrost och den är 11%. Så jag tror de kommer inte gissa rätt på den här. Och jag tänker att jag börjar från godast äckligast. Grejen med det här, alltså tänk att det här är en bira, det här är en bärs. Alltså stouter och sånt här, det är ju extremt tungt. Så de säger att det ska vara som en hel måltid att trycka i sig en sån här. Och jag tänker att jag tar ett litet smaktest också själv. Fy fan, vad de kommer inte bli bra. Oh, jag känner igen där, fast. Åh fy fan, vad är det här? Nej, det är typ jäger. Nej. Det är julmust typ. Ja, det luktar typ julmust. Fast lite vin också typ. Och öl samtidigt. Eller vad? Vad fan är det här för mig? Eller gör inte det? Riktig jävla häxblandning. Nej. Det är öl, jag är 100% säker att det är öl. Öl? Är det här svarta öl? Ja. Och du smakar? Ja, du kan köra lite Guinness. Tyckte ni den var god? Jag har inte smakat den, får lukta mig fan. Tyckte den var god? Helt okej. Va? Jag smakar som en arvbåga. Jag tror inte den här är så jävla stark. Nej, det här är skitsvårt. What the fuck? Okej, jag är helt lost. Jag ska vara helt ärlig. Alltså, jag är helt... Genet, jag visste att jag kommer vara sämst på att gissa procenten. För det är så jävla svårt. Ja, med gissning. Men det känns som att det är öl. Men jag kan vara helt ute och sikta. Ja, men jag kan... Ja, men det finns ju såna öl. Alltså, ölar. Ölar. Ser man det? Ja. Men det är... Alltså, jag är typ 99% säker att det är bash. Men jag vet inte, ja. Jo, det måste vara bash. Men vad kallas det för öl när den är så svart? Kan vara någon IPA eller så kan det vara... Alltså massa olika skit. Alltså det beror på alltså vad den är lag. Jag har ju ingen aning, jag vet inte vad det är. Jag känner mig som Carl Jan. Alltså jag kommer att... Romer! Romer! Jag kommer att säga... Karaktärer! Alltså jag fan... Och man får inte ändra sitt svar efter man har skrivit. Jävlar vad jag är efterbliven. Vadå? Jävlar jag... Nej, jag har ju bara bränt. Du har dragit en eller vodka eller? Nej, jag har ju bara bränt helt och hållet. Nej! Okej, säg nu, vad är det där för siffra? 8. 8,3, jag har ju bränt. Jag gissar på att det är 8%. Ja, du tog det? Ja, 8%. Vad tycker du? 11. 11? Mm. Alltså jag tänker så här, Arboga 10,2%. Den smakar... Alltså, den är mycket starkare. Ja, unge. Ja. Men jag tror att det kan vara något annat än den här. Fast grejen är, och den här hade kunnat varit över 10%. Ja, helt ärligt, jag tror också det. Nej, men jag tror det är bara att de har lagt in den jävla, så typ doppa bollarna i den. Och det är därför det smakar. Åh, doppa bollarna. Det är alltså, en klassiker. Fan. Nästa drink. Eller? Komma tvåan, det jag förstår. Okej, första rundan. De gjorde inte för dåligt ifrån sig, måste jag säga. Förutom Kasper som trodde att det var en IPA. När det är en Imperial Stout som är det mörkaste du kan hitta. Men vi går vidare till en Bardinet Vesop. Det ska vara en brandy som är som typ konjak eller någonting, kan jag tänka mig. Den har i alla fall hela 36% i sig. Så jag tänker att de får bara en liten skvätt av den här. Det här luktar inte gott. Den här ska smaka lite halm och druvor och torkade nötter och grejer så här. Är det XO där eller? Det här kommer vara starkt. Remy Martin och marijuana. Oof, vänta, jävlar jag vet vad det här är. Jag vet vad det här är. Jag röst till, kolla jag går så direkt. Jag vet vad det här är, jag har druckit det förut. Det luktade päron, eller hur? Nej, jag har druckit det här förut. Helvete.
Det luktar typ plantation. Vet du vad det här luktar? Lyssna nu. Lanzarote. Nej! Jag var på Lanzarote, alltså i Spanien för typ 2 år sedan. Och då köpte jag en whisky där i någon krypin butik med någon så här gammal gubbe på. Det är ju whisky. Vad säger du? Det är ju whisky. Ja, och lyssna nu. Den var så fruktansvärt äcklig. Och jag sa till folk, den som dricker upp hela flaskan 10 000 kronor swish till den. Och det var en sån här liten jävla. Oj, vad len. En sån här liten. Den var jättelen. Nej, det var det äckligaste jag druckit i hela mitt liv. Jag har druckit den här förut, jag känner igen det på, alltså på lukten. Men fan, jag måste. Alltså dock, så här. Det här skulle kunna vara Jack Daniels liksom. Är du dum i huvudet? Men jag känner inte skillnad på sånt där. Jag är dålig på sånt där. Alltså vadå? Du är ju bartender, jag förstår att du. Jag har druckit det här, helvete. Du vet eller? Nej. Ja, fast man får inte ändra svaret, om du skriver på pappret får du inte ändra. My god, nej jag kan inte skriva, jag måste vänta, fuck. Alltså vad brukar whisky ligga någonstans? Det brukar vara typ runt, ja men det är typ som, alltså det är väl runt 40% där det brukar vara. Mm. Är det? Mellan 30 och 40%. Jag behöver bara, alltså. Nej, det kan inte vara Jack Daniels, den är väl mörkare va? Nej, det är inte Jack Daniels. Nej, det är inte det, men jag den var ganska len, men alltså jag satsar min vänstra boll på att det inte är Jack Daniels. Okej, okay, oh det är så pass alltså. Ja, alltså okay. Det är så pass. Ja, jag tror inte heller det är det. Alltså vad fan kan det vara? Alltså det var ändå, det var starkt, fuck. Men det var inte liksom, jag tog inte så mycket. Fy fan. Det är inte handen i handsken så att säga. Det är inte han, det är inte som fisken i vattnet alltså. Nej. Jag skriver 37% skriver jag. Alltså det här är bara en vild gissning. Det känns som typ, alltså det känns som någonstans mellan 30-40%. What the fuck driver du med mig? Jag är klar. Okej. Okay. 28. 37? 35,5. What the fuck? Driver du med? Jag tycker ni, alltså. Ja men det kan ju vara len i smaken, bror. Ja men jag ja, tror men, att det är svar. Alltså. Tror du inte? Nej jag tror det är mer. Jag tror det, alltså det är mellan. Alltså. Mellan 30 och 40? Nej, nej men det är mellan typ så här 34 och typ 40. Det är någon tror. Alltså jag, nej så här. Utan problem mellan 34. Grejen är så här, jag tog en liten klunk först, då kände jag inte så mycket. Men jag tog en liten större klunk efter, då kände jag verkligen att okej, okay, det här är starkt liksom. Det här är liksom jägernivån kanske. Jag vet inte. Jag kan säga så här, du har torskat det här. Du har råtorskat det här. Runda nummer 3. Jag kan bara säga, man står med lite panik när man hör hur nära de är. Men Kasper vet jag inte riktigt vad han snackar om. Jag har druckit där hit och dit, han har inte druckit där någonstans. Sen så tänkte jag, nu är det ju ett tag sedan jag var med senast. Och det måste ha varit drinkvideon i vintras. Och då tänker jag, jag måste göra någonting som är riktigt äckligt. Så jag köpte en gammal dansk. Den är alltså 38%ig. Och enligt folk så skulle det här vara det äckligaste som finns. Alltså det finns bara en typ, alltså så här viss typ människor som kan dricka. De kan fan få en liten bit så här. Det roligaste av allt, det skulle egentligen varit om man typ tvingade Kasper att sänka en sån här mycket. Det hade varit så jävla kul. Åh oh, jäklar, vilken färg! Oh, nej, shit. Nej! Då har vi fuckat upp på förra. Varför fick jag korken här för? Varför fick han korken? Fick han korken? Ge mig korken! Nej, kolla det står ju ingenting på den! Jag måste bara säga så här att innan vi... Åh oh, jävlar, vad fan händer? Oh. Jag tror jag brände som fan på förra. Du tror det? Ja, alltså grejen att det kändes som att eftersom det var Linus och han är riktigt så här. Alltså han vill sitta hemma med en cigarr och en whisky och bara dricka. Så jag tänkte, det här måste vara whisky, det kan inte vara något annat. Men sen när vi satt uppe och grubblade så Olsson bara, jag tror fan det var en rom. Och jag kände, jag är körd. Alltså om det var rom, då är vi, jag är GG då som fan, då kommer jag sist. Vad skrev du? Du skrev 35,5. Ja, och jag skrev 37. Men det spelar ingen roll, då är han närmst. Ja, det är fan, alltså, jag tror jag brände som fan. Det här luktar. Det här luktar, alltså... Fireball lite. Jag känner lite Fireball vibes. Men det luktar... Nej, det är inte Fireball. Men det nej, är... men känner du inte Fireball? Det luktar lite blommor och bin. Du är bränt. Lite lavendel och... tulpan. Jag känner lite Fireball vibes. Ja. Vad tycker du det luktar? Luktar det konigt? Lite blomma. Lite blomma. Ja. Ja. Nej, men jag tror... Det här kändes... What the fuck är det här? Det smakar medicin, för fan! Nej, det här satte sig. Det här måste vara över 40. Jag tänkte nu, du står på klubben och du tar en vodka shot, det är över 40. Ja, men har du smakat? Ja, jag har. Det här är 40. Det måste vara 40. Jag tror också det. Ja, eller hur? What? Fuck, alltså, det här är så jävla svårt. Driver du? Det här är den starkaste av alla tre. 100, jo. Ja, men 100%. Tycker du det här var svårt? Ja, den här är skitsvårt. Jag vet inte ens vad det är, det finns ju hur mycket grejer som helst. Jag känner mig helt... Ni har inte skrivit något än. Nej. Bra, vi kan. Jag känner mig helt lost. Fast ska man ändra? Det är inget bra ändå. Alltså så här, det här var, okej. Okay. Så här, den förra var inte 37. För den här är starkare. Och det här kan inte vara liksom... Fuck! Jag kommer aldrig jobba med som bartender i mitt liv.
Okej, okay, nej, alltså det här var... Fy fan! Skriv nu! Vet du, julafton när man lägger sådana mistletoe i tosken? Ja, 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 ja. Jävlar, det är det luktar. Vad sa du? När du vet stod... julafton när man lägger sådana mistletoe, jag vet inte vad det heter på svenska. Vad? En sån mistletoe i taket, så om det står två personer under så ska de pussa. Som du och kusinen förra julen eller? Jag har faktiskt aldrig hört talas om det där. Vet du inte vad en mistletoe är? Nej. Men är du helt? Ja, jag får fan vara helt då. Du är ju bränt på en helt ny nivå. Tjena, tjena, är det hembränt eller? Nej, ja det luktar som det, det luktar som det. Eller som när, eller när man på julen när man tar till med vad fan är en jävla nubbe. Apelsin eller någonting och stoppar i de här jävla... Det, vänta! Nej, det luktar inte apelsin. Men det här nej, är det, lyssna nu. Nej, med de här grejerna man trycker i. Alltså här, jag bettar min vänstra här nere på att det är någon blomma i den här. Det är någon... Jag tror att mitt första gissning var närmare. Jag det är en blomma här. Det är dina blomma. Jävla blommor. Nej, det är en blomma. Skriv nu pojkar. Okej. Okay. Jävlar vad du gissar upp. Shit, vad gör jag? Alex, vad kör du? 38. 43. 43. Nej. Yes! Men vadå, hur fan vet du? Jag tror att jag har... Då var ni klara med mina tre runder då. Då kan jag berätta att den första ni provade var en pang pang banana... Banana cream pie. What the fuck är det där? Det är en vers, det är den första ni drack. Oh. Fast pang pang, de är jävligt kända. Nej, nej, alltså de är... Det här kostar 80 spänn. Det är en vers. En burk! Ja, nej, alltså, nej, alltså pang pang, de är sjukt bra. Och jag kan berätta för er, ni var ganska nära hela bunten. Men det var en som satte pang på rörbetan. Och det var Olsson. Nej, så ja! Är den 11? Den är 11% som ni kan se på burken, en 44 centiliters. Åh jävlar! What the fuck? Så snyggt jobbat! En bok på den. En bok. Åh jävlar! Jag visste att jag kommer torska hela skiten! Åh nej! Sen då, nummer två boys, den här som ni sa någon slags whisky rom eller vad ni snackade om. Det är faktiskt en brandy. En Bordinette Visop. På... 36%. Fan! Jag skulle 37! 35,5! Han vann. 35,5. Vänta, nej. Det är egentligen, vänta, vad var det? 36. 36. Så du är en halv procentenhet. Alltså ja, du är fan en hel procent. Nej! Så den ligger på hela 36%. Det är en brandy. Eller Armagnac. Jag vill bara säga att jag var långt åt helst. Det var sjukt. Vänta, men var nära. Alltså... Faktiskt, det är ändå. Sjukt nära. What the fuck? Är ni redo för den här, den sista då? Det är någonting som vi har garvat åt ganska länge. Va? Ja. Va? It's a gammeldansk! Nej, nej! Jävlar, det är gammeldansk. Gammeldansken. Och den ligger så på ja. 38%. Prick! Nej, prick! 38! Alltså, va? Så Alex har satt två stycken då, alltså vilken gör honom vinnaren till en runda då? Lars, du leder hittills. Ja, du leder hittills, så kan man ju säga. Två poäng, ett poäng och jag noll, alltså. Men personen som tyckte att det här luktade gott är ju... Helt enkelt. Ah, nej, nej, det är den här, det är den här, det är den här. Ah. Det här. Det är, alltså... Lyssna nu, får jag se den här? Är det blommor i den här? Nej, det är inga blommor. Nej, va? Men fattar ni? Jag har ju satsat min vänstra på det här. Står ju bara på danska. Kan ni, jag är halvdansk. Ja, det har jag läst lite. Ring av. Vin och bröd i denna fläske är 30%. 39 sorter vin och bröd. Och pölse och bark och bläde och blomster. Det är blomster. Ja, det säger det. Det är blomster. Men vadå, sa du att det var pölse? Är det korv i den här, vadå? Det är korv, det är vin och bröd och det är... Okej, jag har en öl här. Jag har ingen aning vad det här är, jag bara såg den inne på systemet. Och tänkte att det var Mona Lisa från Wish här. Så jag tänkte att den här bruttan, hon kan göra sin grej. Det är 8,5 i alkohol. Jag har faktiskt ingen aning vad fan det här är, så vi öppnar upp den här jäveln. Ska vi se vad jag gör tror. Skål på dig. Den här var god. Tjena! Det är mycket skum i bärs. Sätt den ner. Då tänker jag så här. Lite skum i den här rackan. Vad hade Edvard Blom sagt om det? Det är en bärs. Att det är bärs? Det är bärs. Det här är en bärs. Ja, det är en bärs. Det är en IPA. Nej, det är en lager. Det är en Det är en lager. Luktar som 5,2. En ful öl med andra ord. En riktig fuling. Visste du att det har varit den tredje mest sålda ölen på Systembolaget 2020? Gud, vad bra att du vet det. Eller ja, antingen var det tredje eller så var det den femte mest sålda. Rätta mig i kommentarerna om ni vet. Jag tror det var något av det. Det är ändå sjukt. Ja, alltså ja, fan. Alltså, det är bara att jag är osäker på vilka var den har. Ja, det är orättvist. Så du dricker fan öl mycket. Jag gör inte det. Jag dricker bara Jäger ibland. Den här, jag kan säga, den här var fett mild. Den här måste ligga någonstans runt... 4-5 prolle, kanske. Det här var mild. Det här är godaste hittills, måste jag säga. Fast nu börjar jag tveka. Jag tar den här på procenten. Så det kan inte vara en 5,2. Den IPA. Säger jag rakt av.
Rakt av. Okay. Och det jag med säger är att du verkar vara så duktig på det här med aromer. Ja, men aromer, karaktärer, mångmiljardär. Men jag känner tydlig bärnsten. Det kan jag säga. Mycket bärnsten i den här rackan. Nära mig. Det är så, ja. Okej, men ska vi gå igenom? Okej, okay, vi går igenom. 4,8. 4,7. Jag skrev 4,8 också. Nej. Jo. Åh jävlar vad nära vi är. För det är väldigt likt Eriksberg karaktär. Det tycker jag. Jag tycker det är sjukt. Ja. Jag vet inte vad det är för något. Det är en lager. Okej. Min och Backman som ritar liksom. Okej. Okay. Men vadå, är ni helt spikade på att det är en lager? Ja, det är. Mm. Det är. Men jag trodde lager var en ljus. Ja, men det finns mörkare lager. Ja, okej. Okay. Ipor är ju ännu ljusare. De är grumliga. Ja, men ja, det är fan sant. Grymt. Då kör vi nästan. Ja. Tja igen då. Dricka den här då. Vovjocker från Vov som brukar sitta och dricka den här. En liten goblin på en. Det är en engelsk ale från Wishwood. Jag vet inte om du uttalar det. Wishwood. Jag har ingen aning om det, men en engelsk ale. Det blir kul att se. Det skulle smaka lite choklad. Och typ choklad och massa andra skit. Ruby och... Fan vad sjukt den här luktar. 5,2 här. Som fulölen. Smakar inte choklad, smakar inte ruby någonstans. Det smakar som en vanlig jävla lager. Han har ju bara... Utan russin och utan kakorna. Han har gått med lagerhyllan. Hade de det? Nej, de hade bara mack med på sig. En liten skvätt för alla med fisk och remoulad. Men vad fan? Vänta lite nu. Man fick köpa grejer för 500 spänn. Det här måste vara en dyr jävla öl. Om man har köpt två grejer som en, eller så har han köpt två billiga öl. Jag kan säga att det här är inte en dyr öl. Det här är inte en dyr. Det är lite bättre skum. Det är väldigt blaskig. Men skummet är ju väldigt mycket också på hur man häller upp. Oj. Det är ju. Väldigt blaskig. Och på den... Vad säger du? Okej, får jag säga så här. Vad tycker ni? Var den här starkare? Jag tycker det. Det är ju en väldigt mörk. Den var starkare. Lite? Nej, aldrig. Alltså det här skulle kunna vara en alkoholfri. Ja. Det här är typ en amerikansk bira. Det är typ en Budweiser. Det skulle kunna vara en Budweiser. Ja. Och vad fan är de? Vad är en Budweiser för något? Men den är för mörk för att vara en Budweiser, tror jag. Alltså vad snackar ni om alltså? Fan, jag har totalt hjärnsläppt. Den var svår. Den här är skitsvår. Jag säkrar, jag skriver mitt namn. Alltså vad fan? Fan vad den här var svår. Helvete Kasper, varför tar du på öl för? Grejen med öl, då är det så här 4, bla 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 och 5, bla bla. Det kan inte vara liksom. Det är aldrig typ så här 7%. Eller det kan vara det, va? Jo, men det är ganska sällan. Och det är svårt när det är kommatecken och grejer. Jag gillar inte komma och punkter och så här. Du gillar inte matte? Jag gillar inte matte. Det gillar inte jag alls. Om du är kingen är jag kongen. Tillsammans blir vi King Kong. Så jag skriver bara någonting här nu. Ja, jag... Om du är plingen, då är jag plongen. Okej då. Så du, plingen till min plong. Ja, kör plingen då. Till min plong och plongen till min pling. Så det här måste ju bli, enligt King och Kong och pling och plong, så bör det landa någonstans runt. Jag drar en wildcard och skriver... Fuck, krasa sönder hela pappret. Men liksom. Måste du skriva det hålet där? 5, nej, jag vet inte. 5 typ. 5%, 5,5. Jag skrev 4,2. Okej. Okay. Jag tror inte den här var starkare. För den var så pass blaskig. Men det kan också vara så här luraren. Jag vet inte. Jag tror det är en lurifax i den här faktiskt. Kan vara. Nej, jag spikade inte den här. Nej, det gjorde inte jag heller. Det finns inte. Fan! Jag tänkte att någon måste göra den här videon lite rolig. Så jag tänker att jag ger dem två goda öl. Och nu ska de få smaka från på helvetet. Den här är så in och helvetet vidrig. Vermouth Martini Extra Dry Starkvin. 15%. Det kommer vara torrt som in i fan i deras munnar. Jag kommer inte smaka på den här som är på de andra ölerna. Men de tycker det är kul. Det luktar ju kadaver, så att säga. Åh nej! Åh nej! Det är vitt! It's fucking... Åh... I know what shit this is. The fuck is that? Jag vet precis vad det här är. Vet du? Ja, om jag måste sippa först, för att vara helt säker. Men det här är jag är nästan säker. Nej, jag skojar bara. Jo, jag tror. Det luktar inte gott. Vad fan? Han skriver direkt. Vad fan är det här? Det är ju jättesyrligt. Ja, det smakar typ som en... Fan vet jag, en vinäger typ. Ja. Så här man har i salladen. Ja. Så här... äppelcidervinäger typ. Ja. Men jag tror det är mer alkohol än man tror.
Tror du det? Mm, det tror jag. Det här sura är att det har legat och jäst någonstans. Ja, i någon gammal jävla... Gammal gruva i Mexiko typ. En gammal jävla toa på Vändal. Fan, det här smakar fan. Fuck, jag tog en stor klunk. Jag vill inte ta hem den här. Alltså. Nej, den här kan du få behålla, Kasper. Nej, den här var fan värre än din jävla dansk jävelgrej. Alltså. Ja, faktiskt. Och just att den är ljus också gör det så jävla svårt. Jag spikar inte den här heller. Men jag vet inte fan. Du känner dig typ lite halv king typ. Nej. Jag känner mig lite halvklingen på den här, men det kan antingen vara så här jättebra alltså så här, eller ett helvete. Det här, jag dricker inte en sipp till. Nej, alltså, då kräks jag. Så jävla äckligt är det. Det är sånt här man typ jagar på. Fan, det är det här är äckligaste jag har luktat på. När man har fått bananflugor i köket så häller man ner där. Ja, exakt, som drar åt dem. En jävla fälla. Tänk om man har köpt något så här jävla Ajax-medel och bara... Det här ska de få efter drinkarna de har gjort till mig. Ja, säkert. Tänk om det är någon sån här revenge. Men han köpte bärs för typ 30 spänn. Men han måste ju vara dyr. Men vem köper det här? Och så bara, åh älskling, jag har köpt hem din favoritdryck. Men han kanske bara köpte grejer för typ så här 200 spänn. Typ. Så kan det också vara. Men det känns, nej det är ändå Kasper vi pratar om. Han gillar att ta för sig. Det gör han. Nej, det är bra gissning. Ja, okej. Okay. Vad sa du? 35? Nej, börja du. Jag körde 35. 25? Jag körde 32. 32. Okej, okay, Kasper, domedagen är här. Jag tänkte det var lite roligt att säga. Så jag tänkte det var lite att ni skulle få ett tanke på, men fan han ger ju bara tråkiga öler. Och sen skulle ju käftsmällen komma då till alla som är fet eller höger krok. Men jag köpte en öl här. Mona Lisa Wish kallar jag den för. Vad fan är det där? Det var den första ni drack och den ligger på 8,5. Nej! Va? 8,5? 8,5 ligger den här jävla. Ja men det är ett halvt poäng var. Ja då är det delat. Ett poäng. Vad tog du? 4,8. Jag torskade med 0,1%. Vad sa du? 5,8? Va? 8,5? Va? Den smakar verkligen inte. Nej, den smakar inte så starkt. Jag tycker typ inte det. Det var helt jävla fel. Jo, det var. Nej, 8,5. Inte en. Alltså den är den smakar. Jo, 8,5. Den smakar verkligen 8,5. Inte. Okej. Okay. Och sen den här såg inte rolig. Det här ser ut som någonting Vovjocke sitter hemma och spelar på kvällarna. Men den stod ju för fan vi och kollade på för några helger sen. Ja. Vad står det på det? Det här är Vovjocke då. Det är en engelsk ale. Det står Hobgoblin Ruby Beer. Det smakar lite ruby och choklad och massa andra skiter. Mm. Och den här är en 5,2. Nej, det är så jag tänkte! Nej, fuck! 4,2. Fan! Jag skrev 5,5. Jag tänkte, hör du inte? Jag sa det. 5,2. Jag sa det, jag säkrar mellan 4,8. Fan! Och nu, till den här. Ja, vad är det där för något jävla skit du har köpt, Kasper? Alltså jag måste ringa Antisymex och bara... Vermouth Martini Extra Dry. Åh fy fan. På stark vin. Ja. Och den ligger på... 15%. Nej, jag tänkte skriva det. 15? Då vann jag på den. Ja, det var... Yes, jag vann på en eller annan. Jag tänkte poäng. Skriva typ så här... Jag såg ju, det kan vara vitt vin. Jag tänkte skriva mellan 15 och 17. Jag tyckte det smakade lite vitt vin. Men ja. Det är stark vin också. Men alltså, för jag tänkte, när jag hörde att ni sa 30% grejer, jag bara, alltså men så jag, stark. Jag trodde han fint också totalt. Jo, nej men för att den smakar så äckligt. Ja, alltså jag tänker att det här har liksom legat och jäst länge och då brukar det vara hög procent. Det så det där var extra dry och grej. Ja, men den här var inte trevlig. Det är sån här du gör dry martini så skit på. Ja, ett poäng Samuel. Ja, det är ett poäng. Jag visste att den här är video och jag visste att ni alla skulle typ spia den. Alltså det här kan ju inte sälja bra. Det där, det är ju för cocktail så ja, jag alltså, skiter i alltså. Jag skiter i, jag vill aldrig ha en sån här med min drink. Fy faro vad äckligt det där var. Då har jag ett poäng här då. Ja, då har jag noll. Det var ju kul. Ja, jag är i och för sig ett poäng var. Ja, hur jag hade delat ett. Ni får ett poäng var. Så, ett poäng var. Och det var på den första, eller hur? Då har fyra, jag har ett och du har... Vänta, har du tre poäng för den innan? Nej, två. Sen prickade jag 5,2%. Just det. Ja, damer här, då var min tur. Jag har då fiskat fram en sån här rackare. En Berlina. Och det är en vegansk rackare den här jäken. Den är ju grön överallt, så... vad står det? Organic och ekologiska och det är hela köret där alltså. Fresh and fruity liksom. Den här ligger på hela 8,5% i alkohol och allt. Och den är kravmärkt och grejer. Så det här är något trevligt, antar jag. Eller jag vet inte. Den luktar exakt som den jag drack innan. Nej men vad fan är det här? Åh, det är starkt. Det är starkt. Det är ju vitt vin. Jävlar vad det smakar äpple. Mm. Vad god då? Nej, det här är en jävla moserande skit. Jag är så jävla dålig. Det kan vara allt från 11% till typ 14%. Mm. Okej, Alex du börjar. 12. Jag skrev 11,5. 12. Okej.
får vi väl hoppas på att det blir en 11,5. Jag tycker alltså sånt här smakar skit, ja. Helt ärligt. Det här är inget man köper. Det var mycket godare än Kaspers jävla. Ja, det var skit. Alltså, det här är ju typ kunnat dricka. Nej, men det här är sån mousserande vitt. Det är typ inte kava, men det är mousserande. Det är en riktig morsadryck. Mm. Vinkväll med brudarna liksom bara. Ja, jag får bara huvudvärk av att tänka på det här. Fylla på det här, då mår du inte bra. Nej, så. Det är bakfylla. Nej, det gör man inte. Nej, nej, nej. Vi har redan åstadkommit. Tänk om det är så här jag bara, tre apor liksom. Ja, oh, Mose, han har bara dragit den i SodaStreamen och bara, bästa av båda världarna. Okej, okay, men nej, jag är ganska nöjd med mitt svar. Vi kan inte göra så mycket mer, så vi ses vid runda två. Den här rackan, damrörar, det är en flaggpunch. Punch. Flaggpunch. Jag såg bara en massa Sverigeflaggor på den, jag tyckte den var rolig. Jag bara grabbar den snabbt som fan, jag vet inte hur stark den är. Men vi kan kolla nu att den ligger på, aha, den är bara på 26% den här rackan. Och det här är en likör. All right, all right. Den ser rolig ut och den har Sverige flagga på sig. Jag tänkte bara, det här blir kul. Så. Fy fan. Åh, muktar. Han luktar. Han luktar. Inte Caprifol. Ja, det här är någon. Åh, oh, vad fan var det? Hoppan. Det här luktar ju som muktar spruttar. Åh, vad fan är det? Jag vet exakt vilken det är. Den här är så jävla god. Jag vet exakt vilken det är och jag vet vilken producent den har. Nej, det driver. Mm-mm. Här är skitgod. Du borde också veta vilken det är. För jag vet exakt vilken det är. Fan, Samuel. Jag kommer så jävla fel. Jag kan ha det. Det står mellan två stycken. Har ni alla skrivit? Ja. Vad sa du? 24. 38. Är den så jävla stark? Det är, om jag får gissa vilken det är, så är det Jack Daniels Honey. Den som är honen. Jag tror att det är den. Det är den. Vill du det? Det är den. Jag kände det på det här söta. Samuel kunde ta oss. Jävligt god vid det. Och jag tror faktiskt att det står mellan 36 och 38. Men jag gissar på 38. Ja. Vad sa du? 25. Det är den alltså. Det är den. Okej. Var det här runda två eller tre? Två. Ja, den här är skitgod. Ja, jag har bränt alltså. Tjena. Bickan tillbaka igen. Nu är vi inne på den sista drycken här. Det jag håller här i just nu är en Cointreau likör. Jag vet inte hur man säger det här. Jag har aldrig sett den här. Jag vet inte vad det är. Men det ska vara någon likör som är på 40% alkoholhalt. Vilket är väldigt mycket. Jag tror det är nog det mesta som har varit hittills. Så den här kommer nog kännas rejält. Men vi tänker väl att vi... What the fuck? Luktar citron. Pris på den här. Oh, jävlar, jag har ingen aning faktiskt. Jo, den var 199 kronor för den här lilla. Sen fanns en stor jävla också. Jag tror ingen kommer pricka den här faktiskt. Men ja, nu ser vi vad som händer. Han har valt så skumma grejer. Oh, det här vet jag vad det är. Antingen så är det här triple sec eller något slags... Nej, det är inte triple sec. Okej, okay, förlåt. Men det är något apelsinskit. Oh, jävlar. Likör. Åh, helvete vad stark den är. Ja, det här är apelsinlikör. Mm. Men den var stark utan vad helvete. Ja, alltså det är som att du har ett citron eller apelsinskål bara pff, rakt in i käften med lite alkohol. Klappat och klart. Ta en grängit på det. Ja, jag är klar. Ja, langa fram resultaten. Nej, men du säger Fifi för att gissa på den här. 33. 33, jag sa 21%. 17. Ja, Samuel, han står och garvar där borta. Samuel, in mig nu. Den är med typ 80% eller någonting. Tjena, tjena! Hej tomten! Dina små barn! Hej på dig! Tack! Ja. Är det bra eller? Ja, det är bra! Det är bra va? Det är bra va? Det är bra! Men nummer ett, det är då en vegansk, ekologisk... Ekologika? Ekologika, jag vet inte, fresh fruit grej liksom. Och jag kan ju säga så här, vad gissade ni på där? 11,5. 12. 8,5%. Då vinner jag den. Nej, alltså nej! Yes. Limpan har vunnit den. Stort GZ, stort GZ. Tack som fan, tack som fan. Den här var inte så nice, tyckte inte jag. Nej. Number two. Ja. Vad sa ni där? Ni sa någonting om någon Jack Daniels. Ja, den smakar exakt som den honungs... Ja, om jag säger Sverige, vad säger ni då? Sverige? Vad fan är det där? Ja, kom igen, Säg nu! Och nu kommer vi till en väldigt rolig del. Och det är att den här är på 26%. Nej. Så du satte den. Fuck! Nej, jag sa 25. Ja, han tog 24. Du vann. Och du bara, jag är helt ute och cykla på den här. Ja. Fan vad jag skriver. Du var ute och cykla. Du var lång. Den smakar exakt som Jack Daniels har. Ja, det gör det. Exakt. Ja. Den här heter Flaggpunchs.
punch. Vad fan? Sista rackan. Det är en det är så här kosmo. Det är Contrô för fan. Ja, Contrô. Ja, så heter det så. Det är en fransk likör. Och det är ett orange kork här. Och det beror ju på att det är en apelsin. Exakt. Ni har druckit nu. Ja, det smakar apelsin. Det smakar apelsin. Kul att höra, kul att se och så vidare. Ja, okej. Okay. Lyssna riktigt noga nu. För du sa 33. Och du sa 21. Det är helt sjukt att du sa 21. För den här ligger på 40%. Så ja! Så ja! Fuck! Och vad säger du, min herre? 17! Det är ännu jävlar! 17! 17! Och du är bara... Men du satte ju den där rackan bra. Det ska du ha. Så det är kvitt där. Men vi har två starka poäng, vilka har du? Två starka poäng. Ja, men det är fint, Kasper. Jag gillar det. All right. Nu, jag har ledningen. Nu hoppas vi bara att ingen, att Backman inte sätter full pop. Så nu kör vi. Jag kommer börja starkt med någon äcklig jävla likör på 17%. Amarula heter den. Så vi öppnar upp och luktar och kollar vad som sker. Den luktar gott. Typ så här grädde typ. Kolla på den. Kolla, den ser smaskig ut. Bitch, massär som movie. Ja, snygg du bara. Tackar, tackar. Är det färgbrillorna? Det är konungbrillorna. Ja, det här är en jävla mintkaffebajslikör. Uff! Hade du velat få det här serverat när du liksom... Ja, men det här luktar ju som... Jag tror jag vet vad det här är, men det luktar ju som typ kaffe någon har spytt i. Men din jävla ankjävel. Nej, det luktar som kaffe som någon har spytt i på riktigt. Ja, nej, det luktar Det luktar apelsin och kattspya med bajs. Jag tror jag vet vad det här är. Alltså jag behöver bara se flaskan så kommer jag veta vad det är. Det luktar jävligt gott. Nej, det smakar jag luktar som kaffe med spya. Jag tycker jag luktar kaffe, choklad med lite alkohol. Ja, men tacka fan, det är nog vad det är som eller? Ja, men varför är kaffe, choklad, alkohol, spya för dig? Nej, men det här luktar ju som kaffespya. Det här var fan god. Jag tyckte den var helt okej. Det här var nice. Det är lite Dumle vibe. Den smakar ju godare än vad luktar. Det kan vi komma överens om. Men jag tror jag vet vad det här. Vänta, det här var typ stark fast ändå inte. De var stark i typ 1,5 sekund. Det är det, lite eftersmaken tycker jag. När man sväljer, precis då blir det lite stark. Jag tyckte det var när jag fick in det i käften. Nej, då är den väldigt god. Den här, vadå, tyckte du den här var äcklig Kasper? Nej, alltså den luktar ju bara stark. Är det laktos i den här rackan eller? För min kagge kommer... Det är det nu. Ja, då kommer min kagge bli knas inom det är klar. En tigekart, en pizza. No joke, det är en likör utan problem. Ja, det är det ju. Jag skrev 18%. Jag skrev 18,5. 17. Och det är tight. Det är jävligt tight. Det är tight. Det här ska bli kul. Det här gillar. Det här blir roligt. Det här blir jävligt. Är det någonting ni skulle kunna tänka er att köpa en fredag morgon? En fredag morgon? Ja, nej, till. Alltså riktigt. Det här är typ något jag skulle kunna sänka innan jobbet typ 04:00 och hälla upp ett glas, hälla in med mjölk och bara sänka och sen bara palla mig. Ja, okej. Okay. Ja. Men jag tänker typ den ruschen också. Innan plugget typ så här, sitta på bussen och kanske typ hitta upp en parkbänk typ så här runt parkbänken och bara halsa i sig skit. Ja, men du palla sig upp till mattelektionen med Bengt Göran och svara fel på provet och lämna efter en kvart. Mm, och lämna flaskan där och komma tillbaka och så dricker upp den igen. Ja, typ, och sen sätter du dig på, sen runt 8-tiden så drar du ner till Tanto och sätter dig på bänken där och snackar med gamla gubbarna och Tanto. Sänker en arbåga och typ en kirflaska och sen pallar vi hem vid 2-tiden och slaggar av det ruset. Ja. Mm. Ja, men det skulle jag absolut kunna tänka mig att göra med den här racken. Ja. Ja, men skål på det då. Ja, skål på det. Okej. Okay. Då har vi en Campari Milano. Den är 25%ig och en bitter. Vet inte fan. Men vi kör på. Kör på. Uff. Hur fan, luktar inte gott. Blue cheese. Nej, vad i fan är det här? Jag kan ju säga att mitt glas är inte diskat. Det är ju för fan spökmjölk på hela sidan. Men vet du vad Whoopty låten Blue cheese står för? Blue cheese är... de har det på back faktiskt i en av deras hamburgare. Ja, men vet du vad det står för? Blue cheese. Nej, pengar för att på det är någon ser det där så här ett blått streck. Vad fan har ost med det att göra? Ja, men han säger blue cheese för att det är som ostskivor. Åh, fy fan vad det här stinker. Oh my god. What the fuck är det här? Smakar du? Nej, jag luktar det bara. Jag vet inte vad jag ska säga att det är. Det här luktar jätteskumt. What the fuck? Det här är något Cornelis har stått och gjort. Det här är läskigt. Det här vill jag inte sänka i parkbänken med gubbjärn. Nej, för då somnar du innan du ens har hunnit vakna. Du någonting du sänker i källan. Ja, det här är källarspriten alltså. 100% alltså. Det här är något läskigt. Alltså det här kommer ju från en jävla HB-dunk någonstans alltså. Uppe i Kiruna. Ja, uppe i Kiruna någonstans. Haparanda kanske. Har ni smakat? Nej, jag vågar inte. Jag vill inte våga alltså. Åh, han kör. Kolla.
Nej, jävlar vad typ bäst. Augustora bitter kanske. Det är bäst som fan. Ja, det är fan mokt i hela munnen alltså. Nej. Det var äckligast av allting. Jag måste gärna ha på den. Vad äckligt det var. Vad fan är det här? Det här kan inte vara bra för kroppen. Nej, det här måste ju, det här är farligt. Det här är nån jävla... Jag tror det är som att dricka en källor. Det här är fel. Nej, jag vill inte vara där. Vad fan är det här? Alltså nej. Jag får rysningar igen. Men jag ryser på hela armar. Kolla mig. Nej, fy fan vad äckligt. Ja, alltså. Smaken försvinner inte från käften eller? Nej, hela tungan har blivit torr. Nej, alltså jag vet. What the fuck alltså. Jag tänker att vi gör så här. Vi tänker inte så jävla mycket. Så bara, vi bara gissar. Vi bara tittar ner. Okej, så här. Alltså... Antingen så har han letat efter det starkaste jäklen som finns här inne. Nej, men det här smakar inte mycket alkohol. Det smakar inte mycket alkohol. Nej, alltså det här är något riktigt jävla... Men det här smakar ju som... Det här är ju som Augustura bitter typ. Man häller ner fem droppar. Alltså tänk att du har gått till Ammo och han har dragit upp det här från disken liksom. Alltså, ja, det är ju exakt. Men det luktar verkligen... Kadaver. Alltså jag ryser så fucking mycket. Fy fan. Alltså det är så... Alltså... Vågar du ta en stor mun av det? Nej. Om du sänker hela glaset skickar jag pengar på PayPal. Nej, alltså, lyssna nu. Jag dricker inte upp det där, för... Jag vet inte vad. 10 lax. 10 lax, jag dricker upp det. För 10 lax dricker jag upp den här, inte mindre. Men jag tror ingen här kommer swisha dig 10 lax. Ja, men jag säger liksom, om det hade stått en gubbe med en kostym och hatt där och sagt det. Och öppnat så här. Öppnat en låda och sagt 10 000 i kontanter här. Eller på swish om du vill det. Om du dricker upp den här. Då hade jag gjort det. Då hade jag gjort det. 9000. Men det står ingen gubbe med hatt. Nej, det är ingen gubbe med hatt. Det närmaste vi kommer med gubbe och hatt är Daniel bakom kameran. Ja. Mm. Och han har inte en perm med pengar. Och inte en perm med pengar heller. Nej, men jag kan säga så här, för 9000, nej. Det måste gissa vara 10. Men vi måste gissa, men det här är andra, eller hur? Ja. Alltså, nej. Jag blir orolig för den sista nu. Det här... Nej, men det har satt nej, lyssna, i lyssna, käften nu. Som ett lyssna virus. Lyssna nu, här och nu. Det äckligaste alkoholdrycket jag har druckit i hela mitt liv. Jag skojar inte, det har satt sig i käften. Alltså, jag har druckit absint. Mm. Och den är på 90% tror jag. Mm. Eller, och det är godare. Den är mycket, mycket bättre än den alltså, här. Men det är bara, alltså, absint är ju bara starkt. Ta bort den, ni får lite smakbrytare. Tack, som Daniel redan har ätit upp allting. Alltså grejen att absint... Det var det, tack. Jag fick två stycken! Ja, jag fick typ tre. Mm. Alltså jag kommer ihåg en grej. Nej, jag var lite off content. Men... Eller kontext då, när jag och Linus var på råd då sprang ut någon jävla tomte där med en vattenpistol och hon hade helt i absint, jäger och botten och annat skit. Och så hon bara öppna munnen och så bara skjuter hon i käften på. Jag tror inte hon kärringen träffar mig i ögat eller jag tror jag var blind i 2 veckor. Okej, men ska vi skriva något då? Ja, vi kör. Alltså, nej men jag ska helt ärlig, jag har ingen... Nej, det här kan vara typ 15% eller 45%. Ja. Jag vet verkligen inte. Fuck. Alltså, jag kommer ha så jävla fel på den här, men jag skiter i. Jag har skrivit 43%. Jag skrev 16%. Ja. För ja, men då har vi mitt emellan lågt och högt. För grejen är jag tänker smaken var åt helvete, men jag tror inte att det är mycket alkohol. Jag tror att det är något annat. Ja, jag tror att de har ju alltså bridit. Det är typ alltså, bara så här, någon måste ha doppat ballen i den här. Ja, någon 100%. Har ju alltså klammesäcken. Alltså, nej, men typ teabag, alltså riktigt teabag. Han har ju bara stått och bara doppat ballarna. Och sen har någon lagt en snorkråka och sen har hon bara rört ihop skiten och skickat ut det. Mm. Jag vill inte se den här igen. Nej, vi går heller ut. Ja. Vad ska man säga? Jag var först in på systemet, köpte den här. Kom inte ihåg vad jag köpte. Jag hade ju garanterat spikaren här. Men jag var ju jävligt dum och inte tänkte att det längre. Men till mitt försvar, jag var inne på systemet först och koppade den här. Så kommer den där dumma jävla kamelen ut med den här jäveln. Alltså, vad fan. Vi får hoppas att de säger att det var Jack Daniels hand i den här gången. Så vi häller upp. Round 3. Nej, jag ryser fortfarande alltså. Jag skämtar inte, jag ryser. Samuel är långedrag liksom. Nej, jag mår fan inget bra. Jag vågar inte ens lukta på det här. Vi sa det där uppe, alltså kaggen mår inte bra nu. Men det här är vitt vin. Nej, det är inte vitt vin. Det här är inte vitt vin Kasper, din dumma jävel. Det luktar som vin. Nej, jag ryser av att bara lukta på den här också. Den där. Nej, alltså nu får du fan vara nog. Nej, Nej, vad är det här med negav, alltså helt ärligt. Jag dricker inte det här, jag gör inte det. Alltså, jag skämtar, jag vill inte göra det. Drick. Nej, men det här luktar vermut. Som din jävla vermutt luktar. Ja, alltså. Nej, tänk om han bara tagit min flaska. Tänk om han har tagit vermutta liksom. Ja, lite mutt liksom. Nej, men vafan grabbar. Var det illa? Det var inte så illa. Nej, det var inte så illa. Det luktar värre.
Men det här är ju typ... Det här skulle också kunna vara Jack Daniels honung, helt ärligt. Nej! Okej, 3, 2, 1. Vad fan gör han? Det smakar honung. Det var inte så... Men det, ja, vad är det här? Flaggpunchen eller Jack Daniels honung? Det var inte så stark. Skål på det. Mm. Åh oh, fy fan om du hade gjort det där, what the? Nej, då hade jag kräk. Jag tänker inte dricka mig, alltså jag mår så jävla illa sen jag bara... Skriva, jag mår dåligt. Alltså jag vet inte, vad fan... Den luktar åt helvete, men det är bara alkohol nu som alkohol. Allt luktar skit och jävligt spyr. Alltså lyssna nu, jag bryr mig inte längre. Okej, vad skrev du? Jag skrev 28%. Och du skrev? 36. Och jag skrev? 38. 48? 38. Ja, Linus Olsson in nu och säg. Vad skrev du på första? Nej, säg inte att det är Kalua. Jag skrev det på första. Jag skrev 18,5. 17. 18. Det är en Amarula. Amarula cream. Amarula cream. Okay. Det är på 17%. Nej, jag tänkte skriva det. Vänta, då vann jag. Nej, han hade jag 17. Jag hade ju 17 prick. Ja, din dumma jävla. Attans bananer alltså. Det var ju när du var på toa och satt och lyssnade. Va? Nej, jag skojar bara. Vad är det? Det är bittra droppar. Och kan... Va? Campari. What the fuck? Det där gör man ju såhär apelsinjuice-grejer med. Nej, du gör vad fan? Bittra droppar, man har kört halva jävla flarra. Nej, Campari, du gör ju den när du ska göra... Hur många ska man ta den? Jo, men man tar Campari, apelsinjuice och vodka, eller hur? Nej, alltså vad fan heter den? Ja, jag är helt säker. Aperol Spritz. Ja, och det är ju apelsinjuice. Men hur mycket av den där tar du? Typ så 4 centiliter, men du blandar ut den med massa grejer. Ja, för det där smakar fan bajs. Ja, okej, jag skrev... Du blandar ut den med 16%. Jag skrev 43. 21. Rätta svaret är... 25. Fuck! Kasper tog den igen. Alltså jag bryr mig inte längre. Nej, inte jag heller. Jag bryr mig inte längre. Är den beredd att vara roligaste jäveln? Den roligaste? Det här, den sista var ju... Ja, men är den beredd? Åh, fy fan. Tog du också flaggpunchen, du är helt sjuk. Det gjorde han. Nej! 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 Du tog bara flaggpunchen! Ja. Vi tog samma. Och den var på? 26. Jag skrev 28. Mm. Du vinner den. Jag vinner den! Woho! Alltså jag fick bara 2 poäng i den här tävlingen, men... Ja, jag fick också bara 2. Ja, snyggt! Snyggt! Och vad fick du? 4. Jag har en winner! Vänta, hur många fick du? 5. Jag fick 4. Ta hem de här jävla flaskorna. Ta hem din jävla Campari. Stort grattis till Alex. 5 hela poäng. Tackar, Kaj. Kasper, 4. Delad 2. Ja, delad... 2 poängar. Ja, sämst är vi. Det gör vi. Men det här var typ kul. Det var ändå kul att göra. Det var mycket svårare än vad jag förväntade mig. Alltså jag trodde det skulle vara lite lättare. Men alltså, jag mår fan riktigt risigt i kaggen. Alltså jävligt dåligt. Ja, alltså... jag kunde se mig som en finsmakare efter det här och kunna... Ja, du kan det? Ja, alltså, jag tror inte det, för det är jag som vann och du fick typ 4 poäng. Och du kallade den Imperial Stout för IPA. Det gjorde du. Fin smakare. Det gjorde du. Om ni vill ha del 2 på det här så glöm inte att tumma upp den här videon. Lämna like helt enkelt och sätt ner till gärna subscriba här om ni är nya. Skriv, alltså tipsa gärna om, alltså... konstiga grejer från Systembolaget. Och vi lottar ut den här. Nej, det gör vi. Annars så säger vi tack och hej. Nu gör vi lite burgare. Kör! Ja, tack. Fan, vi ska grilla. Tjena, för gamla här. Vi gick upp lättare förra gången. Jag svär på allt. Så har vi PB-klockan här. Ja, och så har vi Wilmer här. Han älskar att dricka mjölk. Han brukar komma till gymmet och dricka 5 liter mjölk om dagen. Och giftlar den. Han dricker varje sommar som minst ett mjölkpaket.